Ja, Micke Dahlberg, Patrik Haginge, dina åsikter om honom? En bra spelare och en bra värvning. Han har varit, när vi mötte dem i år så var bra. Jag sett honom någon annan match i år också. Jag tyckte han har gått framåt jättemycket från tidigare säsonger. Och du känner dem även sedan gammalt. Ni är väl i samma årskull, så jag har spelat ihop lite landslag. Det stämmer. Vi har väl spelat tillsammans från vi var kanske 17 till vi var 19 och sånt där. Och vi har haft ett par matcher, så att det är en bra kille och bra fotbollsspelare. Hur vill du beskriva honom som spelare? Han är snabb och riktigt följsam och bra i så defensivt. Han skulle kunna spela både mittback och högerback. Och sen så nu sist när jag såg honom så tyckte han var riktigt bra också offensivt och kunna med uppspel och sådär. Så att det är en gedigen spelare. Örebroare är kända för gnälligare. Någonting du har noterat hos honom? Nej, jag vet inte. Det är väl mer Jonsson i sådana fall som är därifrån som gäller på. Liksom. Men det är inget sånt jag plockar upp.